Jag tänkte att vi skulle ta och köra igenom ett relativt snabbt core-pass som ni kan träna på här under jullovet. Men ni kanske inte kommer åt ert gym. Till det här passet så tänkte jag att man skulle ha någon typ av vikt. Det kan vara en kettlebell. Det kan vara en hantel. Det kan vara en vattenflaska fylld med vatten. Eller med sand om man vill ha det lite tyngre, och då kan man ju ta en PET-flaska. Större flaska, desto tyngre blir det. Så att bara för att visa att man kan använda en sån här, så tänkte jag köra med den här. Men vi börjar passet med att bara rulla axlarna några gånger. Andas in genom näsan, ut genom munnen. Jag vill göra lite benböj, kommer ner och upp. Ner och upp. Tänk på att knäna inte viker inåt, utan den går precis rakt över knäna, eller över fötterna. Bak med rumpan, upp med bröstkorgen. Neutral svank. Du behöver inte alls tänka på att hålla någon takt till musiken, för det tänker inte jag gör, utan gör det bara i den tempot som ni känner passar er. Du kommer upp på tå emellan, kommer upp på tå, kommer ner. Upp. Och ner. Försök att inte svanka här, utan håll spänningen i magen. Upp på tå. Och ner. Upp. Upp. Och ner. Jättebra. Tre gånger med höften. Vi krummar och vi svankar. Jag tycker att det är viktigt att man har kontroll på bäckenet i sina coreövningar. Försök att inte använda sätet här, utan använd magen till att dra över här. Spänner man rumpan, ja det är självklart man kan göra, men helst använd magen. Ni ser att överkroppen är stilla och vi jobbar bara med höften. Jättebra. Lite mer benböj, lite snabbare nu. Ner. Upp. Upp. Jag vill ha fyra. En. Två. Tre. Fyra. Balans åt sidan. Armarna går upp. Armarna går ner. Upp. Benböj igen. Ett. Två. Tre. Fyra. Balans. Upp. Ner. Upp. Och ner. I. Fyra. Tre. Två. Balans. Vill vara lite svårare, kolla upp i taket. Och benböj. En. Två. Tre. Fyra. Vill vara lite lättare, stå på golvet istället för på mattan. Upp. Och ner. Fyra igen. En. Två. Tre. Fyra. Vi kommer ut i en balans framåt. Försök att inte skjuta upp höften här, utan parallella höfter. Och fyra. En. Två. Tre. Fyra. Andra benet. Håll. Håll. Och en. En. Två. Tre. Fyra. Balans. Hitta balansen här. Parallella höfter, spänn magen, neutral svank.
Vi böjer på benet, jobbar. Ner, upp, ner, upp. Fyra till. Fyra, tre, två, ett. Benböj. En, två, tre, fyra. Balans. Hitta. Upp med det bakre benet. Annars är det lätt att man krummar. En, ner, ner, upp. Upp. Fyra till. Fyra, tre, två, ett. Åh, jättebra, härligt. Så jag går igenom böjningen av höften utan att runda ryggen. Lägg händerna bakpå här. Om jag nu rundar ryggen, ser ni vad som händer? De åker isär. Lätt böjda ben, fäller framåt och kommer upp. Sitt nu till att händerna hela tiden är ihop. Blir det så här, då är det oftast att ni har rundat ryggen. Så här kan ni alltså kontrollera er själva, att ni verkligen klarar av det här. Är man stel i baksidan, då bör man ha de här lätt böjda knäna. Men klarar man av det, jobba med helt raka ben. Känner man att det här fungerar, kan man lägga upp händerna högre upp. Så att man får mera vikt. Här uppe lägger vi till en vridning. Kommer ner. Upp. Och vrid. Igen. Ner. Upp. Och vrid. Ner. Upp. Ner. Upp. Oj, jättebra. Skaka loss. Vi plockar upp våran vikt. I det här fallet vattenflaska. Vi ska ta balans. Antingen på golvet. Kommer ut. Skjuter upp våran vikt. Det här var jag ju halvbra på. Kommer ut. Se till att knät går rakt över eran fot. Vill man skjut upp samtidigt, kan man alltså hålla lite högre tempo. Kör några till. Och sista. Jättebra, byt till andra benet. Jobbar ut. Och ja, kom igen, några till. En sista. Jättebra. Ta en del på benen. Härifrån. Rak rygg. Kommer under. Jobbar en åtta under. Rak rygg. Det är det viktiga. Upp med bröstkorgen. Böj på benen. Se till att ni har brett mellan fötterna. Som ni ser så sträcker jag på benen emellan. Vi ändrar nu. Vi kommer här. Vi glider över. Ni ser. När jag är i mitten stannar jag kvar här. Då har jag fortfarande böjda ben. Och sista. Jättebra. Där du ska jobba. Benböj. Vi jobbar lite bredare än axelbrett. Härifrån kommer vi ner. Vi tar vår vikt uppåt. Pressar ut knäna. Och kommer upp. Ner. Helst rumpan under knähöjd om ni klarar av det. Och ner. Håll. Spänn till magen. Upp med bröstkorgen. Och några till. Ja.
Försök inte dra upp axlarna utan sänk skulderbladen. Och er. Ner. Håll. Håll er lite grann här. Kom igen. Håll, håll. Ja, kom igen. Lite till. Åh, jättebra. Härligt. Går upp på ett ben. Håller våran tyngd i den motsatta armen. Härifrån fäller vi framåt. Böjer lite grann. Kommer upp. Och tillbaka. Böj, byt ben. Upp. Ner. Upp. Se till att ni lyfter det bakre benet. Så att ni inte tar och böjer på ryggen. Nu kommer jag göra fel här. Jag tar inte upp. Då kommer min rundade rygg. Upp med bröstkorgen. Två till. Sista. Jättebra. Okej. Ställer ifrån oss vår vikt. Vi ska hoppa lite grann. Vi hoppar upp och så landar vi. Böj knäna, spänn till magen. Hoppar upp. Tänk på knäna som inte vinklar.